Det här är alltså Rödes nya Video Micro, tror jag den heter, som sitter monterad uppe på min Sony A7R2. Och det är alltså en onboard mic. Skitbillig, kräver ingen extern ström utan drivs med det den får ifrån mic-utgången eller mic-ingången på kameran. Väger nästan ingenting och är enligt, åtminstone enligt reklamen, så är den närmast oförstörbar. Och det här är ljudkvaliteten i det här ganska burkiga rummet med mycket bakgrundsljud. De håller på att borra i väggarna här och det är en balkongdörr som är öppen. Men jag tycker ändå att det känns som att den fixar det ganska bra. Jag vet inte vad du tycker, vi får se.